Underbart, du Kastrull!
Rubav. Ta det lugnt! Titta luckorna emellan, killar! Vinden! Åh, jag blir en kass! Stora luckor i backlinjen! Så ja! Kolla andra kanten! Hej, hej! Hej! Filma mig, Maja! Det är fyra kul! Gillar dem! Nej, jag har inte lugnt. Fortsätt, Jonte! Är du loggad? Är det? Är det jag Talbert? Tacka! Oh, he's a jockey boy. Det sa han. Vinner, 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 vinner! Ja, team! Vinner du, Jonte? Ja, nej! Oh!